hej och välkomna tillbaka. Ska nu vara ett helt nytt avsnitt Lego Harry Potter och 5-7 på min kanal. Och idag fortsätter vi då där vi avslutade diskon på min kanal. Så då ska vi se, vad plockar vi fram nu ifrån väskan? Okej. Aha. Okej, där skitbarn. Plockar vi den, så. Varför? Inte förvara den som är den. Men varför känns det som ett bästa stället att vi var där för ett par avsnitt sen? Nu behöver inte jag glassen så du kan få den utom mig. Jaja, det blir helt bra. Och sen då... Jäklar, vad det... Sen vill jag ha tag. Vad har vi kring i kanten? Kringen, där har vi krisen. Ja. Och sen då, där. Och sen... Nej men... Kattskrälle. Eller det kanske inte är exakt... detta stället vi var på, men vad fan då? Men nästan. Okej. Okay. Alltså, this. Och sen då. Okej. Aha, I see. Thanks. Men det var ett jävla ställe att sätta den på. Okej. Okay. En katapult. Så, thanks. Och... Så. Och sen. Och jäklar vad pengar du. Eller. Ja, det är ju i sig pengar. Men. Det var inte det jag skulle säga. Men det var. Det har jag tydligen redan gjort. Ja. Vänta. Vänta. Aha. Jag har en känsla av att de var hungriga. Faktiskt. Så. Där. Det var inte planen. Vad ska vi med? Nähä. Vi går väl hitåt va? Kom igen.
Ja. Den. Aha. Ja. Och den då. Vem? 2 av 3. Vem sista? Va? Åh. Krisen måste fram igen. Så. Aha. Så, tack. Så är. Very good. Oh, what the? Vad springer ni ifrån? Aha! En drake! Varför är han? Nej, vänta. Vatten. Om man tar typ den. Kan vi... Nej, kan vi inte. Okej. Okay. Åh. Så, åh. Ahaha. Men hallå? Team? Så Okej. Jaha. Mhm. Så tack. Jaha. Så, tack. Åh, sen då. Där. Jag tänkte nu jävlar kraftar vi spel som vanligt. Men nej, faktiskt inte. Hur? Men. Så. Självklart var den liksom tvungen att Oj. Det var inte planen. Faceplant. Så. Så.
som den där jäkla... Nej. Vem är jag? Jag är du. Okej. Eller du. Dig menar jag. Vad har vi dig? Där har vi dig. Skit bra. Grön, blå, gul. Amen. Grön, blå. Så. Tack. Och sen... Du behöver vatten, okej. Okay. Vi fixar det. Vad hände där då? Jaha, vi behöver... Ja. Men... För det står så där jättebra där, men nej, det gjorde vi inte. Det var det som var problemet. Okej, vad hände där? Nej, fel. Okej. Kan vi få röra oss? Tack. Så. Oj, bra. Så. Så vi kör alltså bara då färdigt detta kapitlet. Och sen avslutar vi nu faktiskt. Hör idag faktiskt. Okej. Och då klarade vi till och med kapitlet. Nej! Så då... Ja, vi klarade nästan det. Oj, 800. Nu har vi pengar igen. Spenderade inte vi typ pengar för att ta
tag sedan, eller hur var det? Ah, ja, skitsam. Men nani, nu är det då faktiskt som så att det är slut för idag. Men glöm inte bara tumme upp klippet, kommentera, prenumerera, så ses vi nästa gång här på min kanal i något helt annat. Så ni får ha så bra slag. Vad ska vi göra med denna då? Jag vet inte, vi lägger den där då så länge. Det är den jag förstår med. Nej, vänta. Oh.